Jag skyndar mig genom slottet. Jag är sen igen. Trots det hejdar jag mina steg när Streifs skugga faller över mig. Salig kung Gustavs bruna stridshingst tittar på mig med huvudet lätt på snä. Uppstoppad. Skinnet trätt på en furustumme. Hopsydd med tydliga sömmar där benen varit kapade. Din stackare, som vi behandlat dig efter att du så ärofullt burit vår kung i lytsen. Jag bugar lätt och springer vidare. Jag kommer fram till drottning Kristinas våning, tar ett djupt andetag och försöker samla mig. Det är mitt andra officiella möte med drottningen. Hon tar emot mig på franskt vis i sin sängkammare. Egentligen anser varken hon eller rådet att den enkla kammaren är lämplig som mottagningsrum. Men det duger att ta emot en hovjunker som mig. Dessutom tycker drottningen det är praktiskt att hinna avhandla småärenden samtidigt med sina påklädningsritualer. Min drottning älskar allt som är praktiskt. Jag knackar. Måste rätta till ett veck på min omsorgsfullt knutna halsduk. Förra gången jag skulle inställa mig hos drottningen, när jag skulle börja min tjänst som hovjunker, ordnade Simon med min halsduk så länge att jag var tvungen att springa från min kammare och förirrade i bråskan in mig på våningen under drottningens. Sen, svettig och med hår och halsduk i oordning, klev jag in i drottningens sängkammare. Ja, det mesta blev fel. Inte minst det hon sa. Junker Fersen har gått läshuvud, ser jag, sa hon utan att titta på mitt huvud och spretande hår. Vi behöver någon som kan hjälpa till med räkenskaperna i klädeskammaren. Och med det sagt var det också bestämt. Och jag stod där med min förvåning, min sena ankomst och allt annat än oklanderliga skick. Räkenskaper, ja, jag menar. Tänk alla gånger jag hellre valt att ta uppläxning från professor Himsel eller min far än att delta i de tråkiga lektionerna i matematik. Om jag hade vetat att jag skulle tillbringa nästan ett år med tråkiga siffror, papper och bläck i klädeskammaren skulle jag inte varit så ivrig att komma hit. Men idag är det alltså dags för ett nytt möte och nu gäller det. Jag knackar igen. Ljuset och värmen från eldstaden strömmar emot mig när dörren väl öppnas. Som alltid kretsar allt kring drottningen. Hon sitter i den stora eksängen med blå himmel som hon låtit ställa mitt i kammaren. Här står också två enklare furusängar till hovjungfrurna, ett ekbord med högar och papper på och några långstolar. En av drottningens sekreterare sticker först till henne ett protokoll och sedan hämtar han ett par stora droppformade pärlörhängen och räcker henne. Alla förväntas hjälpa till vid drottningens morgontoalett om man råkar närvara, oavsett vad man annars har för uppgift. Hon ögnar igenom protokollet, säkert inför ett sammanträde i rådskammaren, för de har hon regelbundet besöka. Några månader till ska hon stå under förmyndarregeringen. Sen fyller hon 18 och kan regera som hon vill. Jag väntar tyst på att få lägga fram mitt ärende medan uppvaktningen under ivrigt pladdock hamrar upp drottningens hår i en både vacker och praktisk frisyr och hänger pärlor och hängarna på plats. Ingen tar notis om mig. Min kusin Dordi kommer in med en ljusblå blommig klänning med rader av pärlor och fina spetsar som kommer att täcka drottningens barm och armar. En kall blick från den hovjunker som hade drottningens uppmärksamhet när jag kom in får mig att upptäcka att hon nu vänt sig mot mig. Hon känner till mitt ärende. Hovjunker Fersen har varit vid vårt hov i snart ett år, inte sant? Drottningen och jag har sedan min första svajiga entré delat många skämt med varandra, så jag vågar mig på att svara något raljerande. Ers majestät, jag har åtminstone varit här tillräckligt länge
för att inte gå vilse längre. Jag hör ett diskret fniss från kusin Dordi, men drottningen ler inte. Mitt hjärta hoppar över ett slag. Alltså dumt sagt. Tänk om man inte godkänner min ansökan om att följa fältmarskalk Horn som volontär och, när det är dags, följa med honom ut i kriget. Så, han vill hellre uppvakta fältmarskalk Horn än sin drottning, svarar hon och tittar allvarligt på mig och fortsätter. Horn har gett sitt godkännande, men jag har förstått att Junker Färsons far vill att han väntar med armén tills han fyllt 18. Jag biter ihop käkarna utan att svara. Min far tycker det räcker med att Hans är med i armén och ser helst att jag stannar kvar i den kungliga administrationen. Men jag vill verkligen inte det. Jag vill att mina gärningar ska vara tappra och betydelsefulla. Min fars slutgiltiga svar i frågan var att om du fortfarande är ihågad att delta i kriget när du har fyllt 18, så ger jag mitt godkännande, men inte en stund före det. Och min mor stödde fars beslut till fullo. Hon vill inte att någon av hennes söner ska vara ute i kriget. Nu står mitt hopp till drottningen. Vi går inte emot en fars önskan för sina söner. Så vill Junker Färsen följa Horn ut i kriget, så får det bli... Drottningen kikar ner mina papper. Efter den 7 februari nästa år. Å andra sidan tänker jag inte stoppa Junker Färsen om han avser att ta till sig vår största härförares kunskaper och erfarenheter i en orolig tid för mitt rike. Det vill säga om Junker Färsen följer sina tjänster vid klädkammaren samtidigt. Ja, ja. Bättre än så här blir det inte. Det inser jag. Under några månader kommer det innebära ännu mer jobb än tidigare. Men jag kommer åtminstone inte att förtvina bland siffrorna. Jag bugar och tackar för drottningens stora nåd. Färsen får se till att närvara vid soarén ikväll. Jag ser er inte tillräckligt ofta på dansgolvet. Jag bugar igen och svarar ärligt. Je suis votre très humble serviteur. Drottning Kristina nickar och återgår till sina förberedelser inför rådsmötet.